det svenska folket är ju helt indoktrinerat och även av regeringen med hur farligt och hemskt Ryssland är. Under det kalla kriget var det inte amerikanska bombflygplan som flög omkring här. Det gör de nu. Ja. De flyger omkring bland annat kring de ryska baserna uppe på Kolahalvön. Och det är alltså en helt ny situation för ryssarna och det gör ju det att spänningen ökar ju. De vill inte ha ett krig men de tänker inte sitta där och vänta på att kriget kommer till Ryssland. Så det finns alltså en rysk beredskap att om de tror och inbillar sig att det är de som blir anfallna, då kommer de slå till. Välkommen till SvebTV och ett av våra julprogram. Jag heter Mikael Wilgert och jag sitter här tillsammans med Sven Hirdman. Välkommen. Tack. Sven Hirdman har ett förflutet som ambassadör i Ryssland under ett antal år och det var på 90-talet och början av 2000-talet. Men även som ambassadör i Israel och med erfarenhet från regionen och även möten i Syrien. Och Kina inte minst också. Ja. Där var du ambassadör? Nej, jag var biträdande ambassadråd i Kina från 72 till 76 under kulturrevolutionen. Och hade också sett en viss bevakning av Nordkorea, så jag har varit i Nordkorea några gånger då på 70-talet också. Så du har ju varit i alla de oroshärdar som vi talar om nu. Ja, jag var i Vietnam under Vietnamkriget också på besök. Just det. Och sen har du jobbat också på försvarsdepartementet som statssekreterare. Och du har berättat i ett program tidigare, det kan vi nämna för de som är intresserade, att du var ju kanske den främsta initiativtagaren till JAS-projektet. Ja, driva igenom att vi skulle göra JASen här i Sverige och inte köpa utländskt. Nej. Och det är precis samma diskussion som vi nu har nu igen 50 år senare. Som vi hade 1980 va? 1979-80 på jultida så vände vi på det hela. Och det är nu 44-45 år sedan. Men det är ju väldigt spännande och JAS blev ju ett jättesteg framåt i teknisk utveckling och med den här instabila konstruktionen. Och nu får vi se om man lyckas ta steg framåt när det gäller drönare och bekämpning av drönare. Jag tror det, och det finns ju väldigt starkt politiskt stöd. Inte minst Socialdemokraterna driver ju det, att vi ska slå vakt om den svenska flygindustrin. Och det är ju så att om man inte utvecklar nya plan, då sticker ingenjörerna och då har du ingen flygindustri. Och sen kommer du inte tillbaka. Alltså, tyskarna hade en fantastisk flygindustri före världskriget och under världskriget och den slogs sönder och demonterades och sen har de i stort sett ingen flygindustri. Nej. Alltså ingen militärflyg. De kommer inte tillbaka. Så och raketforskningen den gick till USA och Ryssland. Ja just det. Så att man ska slå vakt om vissa av de här kompetenserna så om man gör sig av med dem så kommer de inte tillbaka. Nej. Ja, det är väldigt spännande. Vi får se om vi hinner beröra det. Men det som är fokus idag då, det är ju att höra vad du tänker om situationen i Ryssland och Ukraina. För det har vi talat om tidigare så det blir en slags uppföljning. Men även om situationen i Israel och i den regionen. Och det har vi också talat om tidigare. Så där du hade ett förslag på vad man borde göra. Och jag vill minnas att du ansåg att det här med tvåstatslösning, det trodde du inte på då? Nej, det är ett, vad ska jag säga, ett luddigt begrepp. Det låter bra, men om man försöker dissekera vad betyder det i praktiken så finner man att det kommer inte att fungera. Nej. Men ska vi göra så att vi börjar i frågan om Syrien om du vill kommentera. Vad är det som händer där och hur kunde det bli så här? Och hur förhåller sig Ryssland nu i den här nya situationen? Ja, det kom ju oväntat. Jag har inte... jag såg någon artikel när någon påstod att de för några månader sedan insåg att det var lite skakigt i Syrien. Men i princip så kom det som en överraskning det som skedde. Då kan man börja med att konstatera att den syriska regimen, Assad-regimen, det var en familjediktatur. En ren familjediktatur.
i ungefär 50 år. Och det finns ju en annan familjediktatur här i världen, nämligen den i Nordkorea. Kim, det är en annan familjediktatur. Jag har ju 2 stycken familjediktaturer. Den nordkoreanska har varit ganska skicklig och är skicklig på att sitta kvar och ha kontroll över landet. Den Assadska pappan, Hafez, han var nog mera begåvad faktiskt än sonen. Den här ögonläkaren, Bashar. Och ja, varför föll de? De föll ju på grund av att Syrien är ju ett land där det finns olika befolkningsgrupper. Ja, det är inte ett folk. Nej. Ja, alla är ju araber av något slag, men det finns då sunni och shia, och de här alaviterna är då en särskild grupp som Assad-familjen tillhör, en särskild klan. En del av shia, men skiljer sig från dem. Och så finns det druser och så finns det kurder, så det finns en hel del olika grupper. Och så på politiskt har det under de senaste 2 decennier funnits olika militanta grupper, jihadistgrupper, al-Qaida-grupper och så vidare. Men då har regimen agerat. Man kan komma ihåg att när det nu var väl omkring 90 någon gång, så när pappa Assad, eller var det på 80-talet, terrorbombade staden Hama i Syrien. Bara terrorbombade sin egen befolkning. 10-tusentals människor dog. Det var ju rätt häftigt. Och sen kom då 2011 så började den så kallade arabiska revolutionen sprida ut sig från det ena landet till det andra. Och det var många syrier också, unga syrier, som tänkte vi måste få en förändring här också. Och då reagerade ju familjen Assad alldeles för häftigt. Medan i de andra länderna så visste man i Egypten, Tunisien bland annat. Så visst man reagerade, men inte så oerhört grymt och brutalt som den här Assad-regimen gjorde. Och då växte naturligtvis motståndet och så. Sen räddades de genom att Ryssland 2015, när Assad-regimen var på väg, och för alla amerikanerna bombade ju i Syrien, och USA förde ju ett krig i Syrien. Och då och även Israel, och då gick ryssarna in med sitt flyg och stödde Assad. Och var det då de slog ut de här IS-grupperingarna? Ja, och bombade Aleppo fruktansvärt igen. Och då kan man backa bandet lite, kan man fråga sig, vad har Ryssland med Syrien att göra? Ja, bra fråga. Och det har också en lång förhistoria. Man får gå tillbaka, skulle jag säga, till 40-talet. 30-talet var det kanske inte så mycket, men på 40-talet så började Sovjetunionen intressera sig för arabländerna. Nasser till exempel. Man stödde Nasser i Egypten då. Han tog makten 1952, störtade kungen Farouk och skulle bygga sin Aswan-damm. Och den ville inte västländerna vara med och finansiera. Då gick Sovjetunionen in och finansierade det. Så då fick du en slags politisk allians mellan Sovjetunionen och Egypten. Och vad gäller Israel, så när Israel bildades 48 så var man på sovjetisk sida rätt positiv till det. För att de här israeliska sionisterna, det var vänstermänniskor och socialister. Det fanns rätt goda kontakter mellan då kommunistlägret å andra sidan och de här judiska socialisterna. Som var de som grundade Israel? Som genomförde den här uppryckningen? Och många av dem kom ju från gamla Tsarryssland och så vidare. Va? Så att det fanns då sympatier, medan på amerikansk sida var man mer återhållsam i början när det gällde stöd till Israel. Men i alla fall, efter ett antal år då, inte minst efter det här kriget 67, när arabstaterna anföll och israelerna vann, då gick ju USA in som den stora stödmakten till
Israel. Och ryssarna på sin sida började stödja Syrien. Va? Och i Syrien hade då det här så kallade Baathpartiet, som var ett extrem vänstermuslimsk rörelse, tagit makten. De fanns även i Irak och det var stora motsättningar där och olika kupper och så vidare. Men sen tog den här flyggeneralen Hafiz Assad makten i en kupp, 70 vad det var. Och då blev relationerna väldigt nära mellan Sovjetunionen och Syrien. Och ryssarna, de såg det som att USA hade Israel och vi hade Syrien. Man hade en balans där. Ryssarna hade en plattform i hela Mellersta Östern. Och Mellersta Östern var ju viktigt. Oljepriset, världshandeln och allt det där. Det var politiskt viktigt. Och de stödde dem med pengar och i synnerhet med massor med vapen. Allt det där blev ju då, en del var ju rena gåvor, men mycket var ju då, sålde de på kredit så att säga. Så att när Sovjetunionen föll 90-91 så hade det nya Ryssland, som i sig var ett fattigare land, en stor fordran på Syrien, 5-6-7 miljarder dollar. Som de inte kunde betala. Och trots att ryssarna hade ont om pengar och själva måste förhandla med västländerna och bankerna om avskrivningar, så efterskänkte de här syriska skulderna. Så att man satsade verkligen på det. Då fick man, kan man säga, fick de i utbyte de här två, efter några år, de här två baserna de hade. Dels en flottbas, marinbas i Tartus i nordvästra Syrien. Och efter några år fick de även tillgång till en flygplan, Khmeimim. Så att man stödde verkligen då, i 50 år har man stött Syrien och man har stött Assad-familjen väldigt mycket, haft personliga relationer med dem. Och nu är det då intressant vad som har hänt. Jag skulle säga att det kom som en överraskning för alla, inklusive för ryssarna. Det är, får man ju säga, en politisk prestigeförlust, eller vad ska vi säga, för Ryssland. Imageförlust att det här har hänt. Att den som de har satsat på han helt enkelt det är på samma sätt jag kan säga att det här att talibanerna körde ut USA och NATO, det var ju en stor prestigeförlust för USA i Afghanistan och även hur amerikanerna förlorade i Vietnamkriget också var en stor förlust, och fransmännen förlorade Indokina, Dien Bien Phu och sådär, så att, och engelsmännen också haft motsvarande förluster, Suezkanalen. Så att stormakterna går ju på såna här blåsningar lite då. Men det har inte varit så, förlusterna har varit begränsade ändå. För Ryssland, eller hur mycket folk har Ryssland haft där? Stationerade på sina baser? Det tror jag inte har varit så där väldigt mycket, va? Nej. Det har varit ett antal fartyg och flygplan, jag tror inte, så det är satsningen jämfört med Afghanistan? Ja, den var ju med. Där hade de 13 000 åtminstone. Ja, och där följer vapnen i händerna på talibanerna. Men hur blev det här? Har Ryssland kvar de här baserna idag? De har idag, fortfarande så vitt jag förstår, så har de kvar flottbasen, ett antal fartyg där, jag tror inte så många, 5-10 stycken. Och jag tror de ligger lite på redden utanför kusten därför att svårare att inta. Ja, just det. Och så har de ett antal stridsvagnar också där. Och sen har de då flygplatsen som är viktig för dem och som kan ta emot väldigt stora flygplan, de här Antonov-flygplanen. Och det, alltså, marinbasen är viktig för ryssarna för att därmed kan de då, så att säga, vara närvarande om det behövs agera i Medelhavet. Och det är särskilt viktigt nu när de på grund av den här Montreux-konventionen, alltså de turkiska sunden här till Svarta havet, de regleras ju av Montreux-konventionen som säger att därför när kan Turkiet bestämma nu är det krig i området, då får inga nya krigsfartyg gå in där. Nej. Bara de som är stationerade där. Så att som är stationerade i Svarta havet. I Svarta havet, de får gå in och åka ut. Ja, de som verkligen, men de som inte ska hör där permanent, de får inte göra det. Va? Så att ryssarna har ett visst bekymmer om de skulle behöva ta bort dem där
båtarna i Tartusbasen, så får de segla runt hela Europa för att komma till Östersjön och Petersburg. Ja, så med de fartyg som ligger där kan det vara så att alternativet om de vill ta hem dem, det är att segla upp till Kaliningrad eller Sankt Petersburg. Ja, just det är ganska långt och besvärligt och under tiden måste de kanske ha lite underhåll, och då kommer inte engelsmän och fransmän och italienare låta dem komma in i hamnarna och köpa olja. Vad kan man göra? Så att ryssarna vill nog ha kvar de där fartygen. Det är det ena. Och den här flygbasen är viktig, inte för att de ska så att säga därifrån egentligen planera att hålla på och bomba länder i Mellersta Östern. Men ryssarna har olika och under senare år större intressen i Afrika och andra delar i Nordafrika inte minst. Att samarbeta med regimerna där, stödja deras ledare och sådär. Och då behöver de transporter. Och då har de sina stora transportflygplan, Antonov-planen. Och då kan de flyga till den här Khmeini-basen i Syrien och lasta om och sen vidare. Va? Så de har behov av en stor välutrustad flygbas i det här medelhavsafrikanska området. Så det vore inte bra för Rysslands geopolitiska agerande om de försvann däremot. Och sen vore det då en ännu större prestigeförlust. Jag skulle tro, så det finns ett ryskt intresse att behålla det, och jag såg någon blänkare var det väl igår, att det var några kontakter med den nya regimen och att det på något sätt antyds att de ska nog kunna få vara kvar. Lösningen blir väl då helt enkelt att regimen, ni får vara kvar men nu får ni betala ett större arrende. Jag vet inte om de betalade arrende förut, men om de så gjorde så kommer den här nya regimen som har väldigt behov av ekonomiska och andra resurser att kräva lite mer betalning för det hela. Ja, om det blir en regim så att säga kan... Det där är också intressant, alltså. Det var med en debatt och diskussion igår, jag följer där. Det är ju så att säga två skolor. Den ena säger ju det att Syrien är ett väldigt splittrat land. De har en historisk tradition från 30-talet och 40-talet och 50-talet och 60-talet av ständiga statskupper och revolutioner. Sen har de haft den här förtryckarregimen. Och nu försvinner den, men de här så att säga, grupperna som har andra uppfattningar, de finns ju kvar, och man kan tänka sig att de vill ta en större bit av kakan respektive bekämpa sina motståndare och sådär. Och den här Jolani-gruppen HTS, den har i och för sig ett ska vi säga, terroristiskt förflutet, va? Och man vet inte riktigt hur de kommer att agera. Jag tycker det lilla jag har kunnat se på tv och andra sammanhang av hur de har försökt presentera sig, att de har gjort ett väldigt moderat intryck, att de försöker här ta det lugnt, och de låter den tidigare premiärministern, och det är intressant att Assad-familjen som ju bestämde allting politiskt med sina, de hade alltid en eller två representanter för Sunni, alltså den andra gruppen, som utrikesminister och premiärminister som då var mera moderata och som kunde sköta kontakterna med utlandet och så. Så han är fortfarande premiärminister, den som var premiärminister i Assads administration. Jag tror väl möjlighet, möjligen, det är bara spekulationer, att det finns ju rimligen en oerhörd krigs- och våldströtthet där i Syrien. Det är 10 miljoner människor och sånt där. Och alla skulle gärna vilja se lite mer lugn och så. Man ser ju hur exilsyrierna har reagerat. Alla har reagerat med glädje. Och det är väl ungefär 7 miljoner syrier, 3 miljoner i Turkiet, någon miljon i Libanon, någon miljon i Tyskland, och vi har väl 200 000 här i Sverige. Alla de har ju välkomnat vad som har skett och säger att vi vill komma tillbaka och hjälpa till. Men det är spontana uppfattningar. Så att jag har ett uttryck som heter zweckoptimism. Alltså, det är lätt att vara pessimist, men om man vill se förbättringar så får man arbeta för det. Man ska satsa på det. Kommer de göra det, tror du? Det är två skolor. Det är två skolor. Den ena tror väl möjligen att man ska inte vara för pessimistisk, men man ska försöka hjälpa dem och så. Den andra skolan säger det, nej,
det kommer att gå åt helvete. Jag hörde ett exempel igår, någon som hänvisar till Kuba. När Castro tog makten då, 58 eller 59, stödde den här familjediktatorn, eller störtade den här familjediktatorn Batista. Alla firade, även amerikanerna, och han välkomnades till New York och FN och så vidare. Ja, det var vad man trodde. Nu blir det då frihet och demokrati då i Kuba, och istället blev det en annan typ av diktatur. Så att det finns ju många exempel på att det har gått snett. Och sen finns ju de här värsta exemplen. Det allra värsta är naturligtvis Libyen. Han var ju halvgalen, Gaddafi, faktiskt. Det var ju också en familjediktatur och han störtade. Och det var ju västmakterna som störtade honom. Och där blev det ju rent kaos. Ett kaos som fortfarande råder. Ja, så frågan är så att säga, där blev det sämre, kan man säga. Det blev betydligt sämre. Även om han var en förfärlig, konstig person, så blev det definitivt sämre i Libyen än det hade varit tidigare. Men kan det bli det i Syrien också, skulle du säga? Teoretiskt, och du kan ta Irak också. Det var ju också en ruskig diktator och grym, och hans 2 söner och så vidare. Och det var det amerikanerna som störtade honom. Och det var ju ett väldigt auktoritärt, repressivt samhälle i Irak under Hussein. Men trots allt var det var ganska sekulärt. De hade ganska bra universitetsutbildning och så vidare. Va? Och jag skulle säga att jag skulle tro, om du frågar de flesta irakier, så även om de avskydde Saddam Hussein, så har de det sämre nu än de skulle haft det med Saddam. Och då din fråga var, hur blir det då i Syrien? Många som då åberopar de här exemplen, det har gått åt helvete, och så säger de då, nej, vi måste vänta, avvakta, gör ingenting, va? Jag tror snarare att man bör försöka tala med den här regimen. Jag kan mycket väl tänka mig att tala om ryssarna. Ryssarna är verkligen duktiga på arabländerna. Visst, de förutsåg inte det här. Eller om det var någon som förutsåg lite grann av det, så var det ryssarna. För de sista 2-3 veckorna innan han föll så kunde man höra vibrationer eller signaler från Moskva lite. Nej, den här Assad, vi kanske inte kan lita på honom. Så att jag kan tänka mig att ryssarna redan nu har folk där inne som ska tala med de nya ledarna. Och sen har vi ju då ytterligare två intressanta maktspelare. Det ena är Turkiet, det andra är Israel. Va? Och det är klart att om man ser det geopolitiskt, det land som har så att säga mest gynnats av det som har skett. Om man ser det som någonting som har fallit ihop av sig själv. Regimen har ju imploderat. Det är inte så att amerikanen eller ryssarna har avsatt den. Den har ju imploderat. Folk lär ha deserterat och blivit, just det. Blivit kanske mutad också en del av. Så att man har lyckats oskadliggöra Assads militärmakt egentligen. Ja, den har fallit ihop. Men Turkiet har ju då vunnit inflytande. De ligger här. De har sina intressen att hålla kurderna så långt borta som möjligt. De vill gärna, alltså Erdogans relationer till Assad har varit si och så, va? Ibland har de varit bra, ibland har de varit dåliga. Och han tycks ha varit en väldigt besvärlig, han lever ju fortfarande Assad, men en envis och besvärlig person, alltså, som inte vill kompromissa. Svår att ha att göra med den synpunkten. Det är inte bra, det krävs ju en viss flexibilitet även om man är diktator, så att säga. Men Turkiet har ju då vunnit i inflytande och ställning och ligger nu i beredskap också att vara med om de här stora återuppbyggnaden. Turkarna är ju världsmästare på återuppbyggnad, massor med byggföretag och så vidare. Ja, de hoppas på att få byggordrar. Ja, just det. Så Turkiet har ju vunnit. Israel har ju vunnit på det hela genom att Syrien har ju varit en arvfiende. De har ju haft åtskilliga krig och så vidare. Även om det det blev ju en slags fred i det här avtalet 1973 när Israel la sig till dem en del av Golanhöjderna. Men trots att det har varit en formell fred så har ju israelerna under Netanyahu under de senaste 10 åren flitigt hållit på att bomba in i Syrien. 2 mål har de haft. Dels
vad de då har menat varit syriska anläggningar för tillverkning av kemiska och biologiska vapen och till och med atomanläggningar har de trott. Det har de bombat flitigt och vidare iranska ställningar. Iran har ju haft soldater och baser i den där. Och nu har då i samband med det här har hänt så har då man ska säga att Israels geopolitiska ställning har ju förbättrats. För de har ju sagt att de har varit så att säga, mitt i en eldcirkel bestående av huvudfienden Iran en bit bort som säger att de vill förgöra Israel. Iran som då har haft sina agenter, sin gerilla Hezbollah i Libanon med alla sina raketer och sina soldater vid den gränsen. Och sen har sina allierade i Syrien som Iran jobbade och som också hade viss militär kapacitet. Och sen har de här Houthi-rebellerna borta på arabiska halvön. Och sen har du inne då närmare Israel, Hamas i Gaza. Och här har Israel nu under några månader de har krossat i praktiken nästan Hamas i Gaza. Har de gjort va? De har krossat till mer än 50% eller 70% Hezbollah. Och nu så är det ett militärt hot från Syrien är borta. Irans ställningar i Iran är borta och så vidare. Så det är bara de här Houthi som finns kvar, men de är ganska små och det är svårt för iranierna att skicka massa vapen dit. Iran är försvagad. Så det är en fantastisk geopolitisk förändring för Israel. Och då tycker jag, det är en personlig synpunkt, då kunde väl israelerna just nu ta det lite lugnare. Nu har de alltså den senaste veckan gått in och bombat 200 eller flera bombar inne i Syrien. Va? Och så flyttar de fram då och tar ytterligare en bit av Golanhöjderna. Det tycker jag är ganska dumt för att det uppväger naturligtvis motståndet på arabsidan mot Israel. Och då tänker du inte och då tänker du på vilka då är det Saudiarabien? Ja, alla som överhuvudtaget det finns ju många araber. Bara till att lyssna på alla araberna och palestinier som vi har nere i Malmöområdet som skriker om att Israel ska bort alltså från Jordanfloden till Medelhavet. Det finns massor med arabiska grupper, islamistiska och icke-islamiska som är fientligt inställda till Israel. Det är ett faktum. Och vi talar då om några hundratals miljoner människor. Och när de då ser hur Israel beter sig nu mot det helt mot Syrien och även om de försöker precisionsbomba de här israelerna militära anläggningar så varje gång så stryker det säkert med vanliga civila arabiska syrier va? Så jag tycker ju inte att det är det ger en badwill. Men samtidigt finns det de som menar att i Mellanöstern det som gäller där det är att visa styrka och visa att man har kapaciteten. Så här visar ju Israel verkligen styrka. Ja, de gör ju det. Kan det få Egypten och Saudiarabien och andra arabländer att bli välvilligt inställd och tycka att vi ska samarbeta med Israel? Men du har alltså den arabiska gatan, alltså stämningarna hos vanliga araber och den är väldigt fientlig mot Israel. Alltså palestinierna har ju lyckats, de har stort stöd och så vidare. Men får jag bara fråga, har de verkligen det? För att de får ju ingen hjälp från något av de här andra länderna. Och de får ju inte komma dit som flyktingar heller. Nej, de behandlas som andrahands medborgare så att säga, visst. Men de har ju fått stöd, politiskt stöd och i och med att det finns så starka sympatier hos befolkningen i Egypten och andra länder och Palestina själva, det är alltid svårt att definiera vem som är palestinier, men nog är det åtminstone 5 miljoner människor och så vidare, om inte flera 10 kanske. Men nu kanske Israel, det verkar ju nästan som de här framgångarna med Hezbollah och i Gaza och så här, det kanske ger Israel blodad tand. Det tror jag. Och hur långt kommer de gå innan de känner att du har ju de här två mer extremistiska ministrarna, finansministern och säkerhetsministern där. Det är de som driver bosättningarna och så vidare. De hejar ju på. De menar, nu har vi tillfället, nu ska vi göra det. Men Israel har ju samtidigt det så kallade olösta problem med palestinierna i sitt eget område och de här bosättningarna och Västbanken.
Så vad har de för strategi idag, tror du? Vart vill de komma egentligen? Ja, det ena är att de vill så att säga, säkra sig från anfall. De har utsatts för 2 stycken missilattacker från Iran. De har utsatts för någon missilattack från hoterna. Och även Hezbollah har ju skjutit en hel del och så vidare. Så en kompetent israelisk general säger nej. Nu måste vi se till att vi blir av med alla de här anfallen på vår befolkning. Och det har man i princip lyckats med. Det har man nästan lyckats med. Och det är helt rationellt ur en, så att säga, en professionell militär regim. Vi kan inte tillåta att de där håller på att anfalla vår befolkning hela tiden. Va? Men då är det naturligtvis så att de vill gå vidare och säkerställa att det här inte blossar upp igen. Ja, men då gäller det kanske att det inte går för långt. Va? Så det blir för en för stark reaktion. Och det är naturligtvis, det finns naturligtvis olika uppfattningar om detta i Israel. Men om den här tuffa linjen ska fortsätta som Israel, då kan man ju frukta att nästa steg blir då, det är då bosättningarna. Det är Västbanken. Att man bara tar över helt. Ja, man bara annekterar. Det här är Israel nu. Men sa inte du det som ett scenario när det gällde Israel att Västbanken skulle tillhöra Israel? Nej, alltså min uppfattning i den här frågan i Israel-Palestina är ju det att i praktiken man måste skilja, så att säga, araberna, palestinierna och judarna i Israel åt 2 håll. Va? Och jag tror inte att vad man talar om den nuvarande 2-statslösningen, så är det ju det att palestinierna ska ha kvar Gaza och sen ska du ha någon motorväg eller någon väg till Västbanken och så ska resten vara där och sen det kommer inte fungera. Nej, palestinierna kommer att skjuta på israelerna och israelerna på bosättarna och de här oerhört extremistiska bosättarna. Det funkar inte. Utan jag menar ju då att man måste gå tillbaka till situationen före 67 när Jordanien hade konstlade landet. Jordanien hade ju hela Västbanken och halva östra Jerusalem. Och jag menar att det logiska vore att det bildas en jordansk-palestinsk stat bestående då av Västbanken och hela Jordanien och östra Jerusalem på särskilda villkor, och sen som då har en stat som har tillgång till havet och handel genom Akaba, där Röda havet, och sen då ett Israel som är som det nu är och kanske ytterligare en liten del av Västbanken närmast Jerusalem. Och då återstår frågan med Gaza då. Ja, jag har varit i Gaza flera gånger och det är inte ett livsdugligt område. Nej. Utan jag menar att de stackars människor som bor i Gaza, måste flyttas över till Västbanken, Jordanien. Och sanden kan man lämna tillbaka till Egypten. Det är inte ett livsdugligt område. Det måste ske en omflyttning, och det har skett förut mellan greker och turkar i mindre Asien, på Cypern mellan grekcyprioter och turkcyprioter här i Europa efter andra världskriget mellan tyskar och polacker. Sånt händer i historien och på Balkan också. Så att man måste vara realistisk. Om man nu tror att man kan bygga en stor landsväg och tunnel mellan Gaza och Västbanken och få det att fungera medan bosättarna finns kvar. Det funkar inte. Så det här handlar om att skapa en situation som inte har massa inbyggda konflikter egentligen. Ja. Och då säger du att Gaza i det läget ska tillhöra Israel. Ja, Gaza och vara israeliskt territorium. Men palestinierna måste få bo i ett eget land, nämligen den här Västbanken, Jordanien, va? Men Västbanken, då talar vi då om det område som idag hyser bosättningar? Ja, jag menar ju då att man måste ta bort i stort sett 80% av bosättarna. Bara ha kvar de som verkligen är förorter till Jerusalem. Och på det viset få sammanhållna territorier. Ja, måste få ett ordentligt sammanhållet, livsdugligt territorium. Va? Hur ska det... Men det här måste vara tankegångar som finns i Israel. Ja, jag har hört några israeler som har talat om det, och jag har sett i tysk debatt har jag sett någon som har väckt det här.
Men vilka kan driva igenom en sån här lösning? För det är det du är inne på. Det måste vara, för det första måste det vara en ny israelisk regering. En regering som tar avstånd från de här oerhört extremistiska bosättarna. Som i stort sett vill dränka eller slå ihjäl alla palestinier och så vidare. Ta deras är det så illa? Ja, det är så illa. Det finns ju oerhörda extremister där. Det är rätt hemskt hur de uppträder. Och det väcker naturligtvis oerhört motstånd från palestinierna som dödar en del bosättare och sånt. Och bosättarna är nu över 600 000. Så egentligen, du kan säga att det har gått för långt. Det finns ingen lösning längre. Och den andra så säger jag... Det finns ingen lösning med samförstånd och samboende så att säga. Nej. Den andra så att säga, teoretiska lösningen på lång sikt, om man nu inte delar på, jag menar man måste dela på arab-palestinier och israeliska judar, var en på sitt håll. Den andra teoretiska lösningen är ju att man skapar ett stor Israel där alla lever med samma rättigheter. Alltså palestinierna har fullständiga medborgerliga rättigheter som israelerna, diskrimineras inte. Samma löner, gör värnplikt och så vidare. Men det är ju då en dröm på 100 eller 200 års sikt. Men igen, alla problem är inte lösbara. Man får laga och lappa och inte begå för stora dumheter under tiden så att säga. Men det här... är det här diskussioner? Vem skulle kunna driva den här diskussionen? Ja, jag tror att det måste ju komma från en ny israelisk regering, inte den nuvarande regeringen, men om det blir en mera moderat, det finns ju en stor, vad ska vi säga, vänster-center opposition i Israel. Och Netanyahu själv är ingen extremist. Det är bara det att han har gjort sig beroende av de här andra extremisterna för att hålla sig vid makten. Va? Men om vi går tillbaka till de regimer som fanns tidigare i Israel med Rabin och Peres, de var ju kloka och långsiktiga politiker. Det kan ju uppstå sånt. Men det krävs ju också naturligtvis en mindre kompromisslös eller mera kompromisser från den palestinska sidan. Och det var ju de här överläggningarna tidigare, Camp David och Oslo och allt det där med Arafat. Men Arafat var alldeles för svag. Barak ville göra upp med honom före premiärminister, men han svek i sista stund och så vidare. Så att det kräver då nytänkande på palestinsk sida. Finns det någon förhandlingspart här? Ja, inte för närvarande, men det finns några duktiga palestinska ledare som har suttit, en som heter Noseibe som har suttit länge i israelisk fängelse. Det finns en ny, nu är den här 80 eller 85-åriga Abbas som sitter i Ramallah. Det finns alltså en generation av mera kompetenta palestinier som man kan ju, om man är optimist, tänka det är en generationsfråga. Om det kommer fram nya generationer både på israelisk sida och palestinsk sida så kanske de kan komma fram till någon. Men det är kanske en effekt av att man i princip har slagit ut ledarskap för Hamas, att det finns inte så många att förhandla med längre. Nej, men det finns ändå palestinier, men vi talar om just 5 miljoner människor och politiskt mer välutbildade och så vidare, palestinier som har gått på olika universitet i Amerika och USA. Som ändå har en viss folklig acceptans så att säga. Och som har en viss karisma och så vidare. Det finns sådana. Så att och då kan du ju säga, jag menar, vi ska väl tala om Ukraina också, men i alla fall du kan säga att om nu Israel har uppnått mera militärt, den största möjliga militära säkerhet har de faktiskt uppnått just nu, att det möjligen kan leda till att nästa steg blir då en mera nyanserad diskussion med andra. Nu har vi klarat av för att hålla ställningarna. Ja, just det. Så att, men vad skulle du säga då? Trump nu som ju kommer till makten. Vad står han i det här? Skulle han gå på din linje i den här frågan? Det kan man fråga sig verkligen. Trump har ju vill själv framstå som en mycket stark vän av Israel, va? Han bidrog till att flytta den amerikanska ambassaden från Tel Aviv till Jerusalem. Han har skickat en väldigt pro-israelisk amerikan, Huckabee,
som ny ambassadör till Israel. Han har en annan mycket pro-israelisk, pro-judisk ambassadör vill han ha i FN. Och sen så han kommer nog och han har ingenting över för Hamas och palestinierna. Men å ena sidan, å andra sidan så på något sätt Trumps motto är att han vill inte ha mera krig och han vill inte att Amerika ska spendera pengar och soldater på krig, utan här gäller det MAGA, Make America Great Again i USA så att säga. Va? Så att han är ju inte någon, får man väl säga. Han skulle vilja se en lösning, tror du ändå, som är stabil? Ja, han vill ju vara, man säger att han är transactional, va? Han vill vara en fixare, han vill ha lösningar. Och många säger, jag är inte säker på att det stämmer, men i många debatter jag är med i så säger man att Trumps stora mål här i livet det är att bli Nobelpristagare, få Nobels fredspris. Ja, kan och det är inte så mycket kanske han tror att han ska få det för att han har åstadkommit fred i Mellersta Östern. Men då kommer vi in på det här med Ukraina. Ja. Och ja, ska vi släppa frågan om... Och då kan man ju fråga sig, det är realistiskt även om man skulle åstadkomma någonting i Mellersta, i Ukraina. Och då ska man komma ihåg att det finns ett antal politiker som har fått fredspriset. Säga det är ju... och det har lämnat inte alltid en så bra eftersmak. Nej. Alltså Kissinger och Le Duc fick det ju 73 var det väl, för Vietnamkriget. Men det fortsatte ju efter, va? Och även så Obama fick ju det. Ja, Obama fick det utan att ha gjort någonting. Det lämnade också lite bismak. Och han påbörjade ju ett antal krig. Ja, gjorde han. Och sen har du att Brandt fick det, en positiv person, ja. Men egentligen, han gjorde ju sitt jobb som regeringschef. Ska inte regeringschefer verka för fred och så vidare? Så du är tveksam till om han passar in i mallen för att få Nobelpris? Det är naturligtvis den norska Nobelpriskommittén som avgör det. Men jag har en känsla av att om man ser på eftermälet efter när andra politiker... Det som var positivt väl dock, det var när Arafat och Rabin och Peres fick det då för de här Oslo-fördraget. Och det bidrog ju till en viss avspänning i ett par år, men sen föll det igen. Det bevisligen så har det ju inte hållit. Nej, det har inte hållit. Så jag kan tänka mig att även om han gärna vill ha det där, så är jag inte säker på att norrmännen tycker att man ska vara återhållsam med att ge det till såna här politiker. Ja, precis. Och de verkar ju ge ett pris till ambitionen snarare än vad man har åstadkommit också. Så att i en del fall. Men om vi där har det är en bild du har kring Israel. Man måste skapa en stabil situation. Och den kommer kräva en ganska smärtsam operation säkert. Ja, för att om vi stabil menar att lösa det här, den palestinska konflikten där. Det är svårt. Det är mycket svårt och det kräver nya personer och nytt tänkande. Från 1 december sänker vi priserna på vårt vin. Vårt vita Chardonnay-vin kommer att kosta 249 kronor på box som är 3 liter och motsvarar 4 flaskor. Det röda vinet Montepulciano som är ett dockvin. Båda dessa viner kommer från Italien. Montepulciano-vinet det kommer att kosta 249 kronor och det är också en box på 3 liter. Vi säljer också det röda Montepulciano dockvinet på flaska och det kostar 125 kronor. Ja, och då har vi diskuterat lite grann om Rysslands engagemang i Syrien och varför man överhuvudtaget var där. Och nu så har man dragit sig tillbaka till stora delar, men man har sina baser kvar. Så det blir väldigt spännande att se vad som händer och med dem. Och vill gärna så att säga ha kvar en politisk relation. Det kommer ju inte alls vara som det var förut på något sätt. Men man vill nog gärna ha kvar en politisk relation, alltså att kunna vara en samtalspartner och så. Det tror jag är viktigt. Sen en intressant, det har man ju Ukraina att göra. Alltså, som vi sa tidigare så har ju vad som har skett nu i Syrien, det är en prestigeförlust för Ryssland politiskt. Det är det. Men det kan möjligen ha den effekten, tror jag,
att det så att säga ökar eller stärker det ryska intresset att få ett slut på Ukraina-kriget. För man vill inte ha flera fronter samtidigt. Man vill inte ha flera dåliga fronter så att säga. Va? Om Syrien var negativt, om man då kan uppnå någon slags plus i Ukraina på ryska villkor då, eller säga att vi har nu genomfört ett eldupphör här och vi har tillvaratagit den ryska befolkningsintressen och så vidare. Det kan möjligen pusha åt det hållet, förutom andra omständigheter som kan leda till den ryska ekonomin med mera. Men det här måste egentligen betyda att, för det har ju varit en diskussion på många håll när det gäller hur starka Ryssland är, hur stora är deras resurser. Men det betyder att de klarade inte av att driva 2 krig samtidigt. Ett när det gäller Syrien och ett när det gäller Ukraina, utan att det skulle få långtgående effekter för det ryska samhället. Nej, alltså kriget i Ukraina, detta brutala, orättvisa, hemska, brottsliga krig. Och skulden ligger 100% hos Putin för detta. Men i alla fall, det har då, som du sa, dragit väldigt stora ryska resurser. Va? Det har hållit på nu snart i 3 år, 2,5 år. Det går åt oerhört mycket materiel och ännu värre oerhört många människor. Oerhört många människor. Har du sett några siffror på hur många som kan vara stupade? Nej, alltså var det du tänkte på? Ja, jag tänkte, men man brukar säga att ryssarna har förlorat ungefär 600 000, men då säger man då det är döda och sårade. Va? Jag skulle tro att den riktigare siffran jag har sett någonstans är väl vad kan det vara? Åtminstone 50 000, kanske upp till 70 000 döda. Det är massor. Finns det några officiella siffror? Nej. Och sen då 100,000-tals döda. Sårade? Sårade, lemlästade. Och på det gavs några siffror här på ukrainsk sida. Och där var väl döda, det var inklusive väl civila tror jag, var väl åtminstone 40 000 där. Så det är enormt vad mycket människor som har gått. Det är helt fruktansvärt. Så det enda sak som jag tycker är viktigt just nu, det är att få slut på dödandet. Men i de siffrorna där säger du faktiskt att det har dött fler på den ryska sidan än på den ukrainska sidan. Det är den bilden som... Det har definitivt. Alltså för ryssarna kör ju med sina massarméer, bara vräker fram soldater och bryr sig inte om att de dör. Så att jag skulle säga att om du ser på då, de som dödade soldater skulle jag säga, så är det minst dubbelt så många ryska soldater som har dött som ukrainska. Däremot har ju då ett antal tusental ukrainska civila dött genom de här ryska bombningarna i Ukraina. Det är inte särskilt många ryska civila som har dött. Det är några stycken, kanske några hundra med de här drönarattackerna och så. Men för att komma tillbaka till här den ryska uthålligheten så de har ju visat, alla har sagt att de kommer inte klara det här. De starkt ukrainskt motstånd. Ukraina har fått massor med hjälp av västländerna. Militärt och ekonomiskt, och ryssarna är inkompetenta, har inte klarat av det här. Men de har dock visat sig att de har rent militärt, trots alla dessa förluster, så har de ju nått stora framgångar och håller ställningarna nu. Och gör framsteg också. Och gör framsteg också. Så att nu hänger det ukrainska försvaret väldigt mycket på gärdsgården. Men å andra sidan, det här har pågått länge nu och de ryska resurserna är inte outtömliga. De har en oerhört stor försvarsindustri och de har stora militära lager från Sovjettiden, gamla stridsvagnar och artilleripjäser som de använder. Men de har ju nu tvingats be nordkoreanerna bland annat att leverera artilleripjäser och kanonrör och ammunition. Och även soldater har det ju ryktats. Ska man kunna bekräfta det? Ukraina påstår att de har sett och till och med stridit mot nordkoreanska soldater i den här delen av den ryska Kursk
regionen nära Ukraina där de ju gick in. Men jag tror inte det finns inga bevis på något stort koreanskt förband som slåss, utan snarare så är väl koreanerna där som någon slags hjälpredor, logistiska hjälpredor, ska lastas och grävas och allt möjligt sånt där och sköta om ammunition, tror jag. Så jag ser inte det som någon kraftfull militär styrka som kan påverka. Men ändå, gå tillbaka då till den ryska situationen. Man har klarat sig så här ekonomiskt och samhällsmässigt bra. Man har en väldigt skicklig så här, finanspolitik och ekonomisk politik. Genom att man har satsat så mycket pengar på försvarsindustrin, så har man ju fått avskaffat arbetslösheten och för att locka folk att arbeta så har man höjt lönerna och sånt, så att levnadsstandarden, BNP har ju snarast gått upp här för vanliga ryssar de senaste åren. Men nu börjar resurserna lite tryta och inflationen går upp. Mycket diskussioner om mycket är inflationen. Är det 3% eller jag skulle tro att den ligger i praktiken på åtminstone 10%, och det är mycket det. Ja, om räntan är 20%, så jag tror att den är bortåt 10%. Och de har en viss varubrist, talar man om när det gäller livsmedel och sånt. Även om Ryssland är i stort sett självförsörjande. Och det är mycket som de kan få från andra länder, smugglas in, eller från vanliga asiatiska länder. Men det börjar bli lite kärvare ekonomiskt. Det är det. Inte så, och man kan se här att rubeln, den ryska valutan, skakades om av de senaste amerikanska sanktionerna mot den här Gazprom Bank som skötte gas- och oljeleveranser till länder som fortfarande fick köpa, så att säga. Så att, lyckas man stoppa deras transaktioner? Ja, man förbjöd dem, men det går ju alltid att gå omkring det. Ja. Men det blir dyrare med att kringgå sanktionerna. Va? Det är en belastning för det ryska samhället. Men det är inte så att den ryska ekonomin kommer att fallera. Det är inte så att det kommer att bli en stor medborgarrevolution i Ryssland. Men det finns en mer ansträngd situation som gör, och folk, jag menar, opinionen, det görs ju opinionsundersökningar, det visar väl i stort sett att 50% åtminstone tycker det vore bra om kriget upphörde helt enkelt. 30% anser att man ska fortsätta att slåss, och kanske 20% har inte ställning. Men det är en växande opinion. Och en annan intressant synpunkt är det att Putin har ju då motiverat sitt ingrepp med att han då skulle skydda de ryssarnas eller ryska intressena i Donbass, alltså det här östra Ukraina där det bor massa etniska ryssar, ungefär 5 miljoner. Va? Och han har ju då sagt att det är en del av Ryssland. Men opinionsundersökningar har visat att vanliga ryssar, de är helt ointresserade av de ryssar som bor i Ukraina. Så ryssarna i Ryssland bryr sig inte om de bryr sig inte om det. I Putin har framfört det som ett argument, men vanliga ryssar bryr sig inte om det. Däremot tycker de inte att det var särskilt lyckat att ukrainarna kunde gå in i det riktiga Ryssland och där i Kurskområdet. Det har inte stärkt Putins stöd för Putin. Nu kommer naturligtvis ryssarna är på väg att köra bort Ukraina därifrån. Men det var en prestigeförlust. Så att jag skulle säga att militärt, visst, ryssarna nu har nått stora framgångar, och de viktigaste framgångarna är ju då längs Dnepr. Det är floden Dnepr som är den gamla ska vi säga, kulturgränsen mellan det så att säga 100% rysk-slaviska på ena sidan, sen tsartiden, och andra sidan det mera ukrainska, habsburgska, polska, vanliga östeuropeiska. Och är det där som gränsen kommer gå när det här är slut? Jag tror det. Och ryssarna har, Donbass består av 2 provinser. Den ena heter Lugansk
Och den har de redan tagit sedan förut. Och nu har de den andra viktigare provinsen som ligger söder om oblasten, Donetsk. Och där har de ungefär 2/3, en tredjedel kvar. Bland annat är det då en viktig stad de slåss om, Pakrovsk. Va? Det är det viktiga. Så att som jag ser det nu så det finns ett omvärldstryck ändå. Men det finns en trötthet även i Amerika, och Trump är ett uttryck för det. Att det här kriget måste få ett slut. Vi kan inte ge bort hur många miljarder dollar och hur mycket utrustning som helst. Och vanliga amerikaner bryr sig inte om Ukraina. Det finns en trötthet i Tyskland, inte minst, att det här måste få ett slut. Kineserna är intresserade av ett slut av kriget, därför såna här krig, det är inte bra för världshandeln. Och kineser vill ha fred och handel, det de tjänar på, inte ha krig. Turkarna och ukrainare och vissa andra på Balkan skulle också tycka det vore bra om det blev fred. Så det finns alltså en viss tryck ändå på att det här måste få ett slut. Och då med dels att Trump kommer och säger att han kan göra upp här på 24 timmar, vilket han inte kan. Dels det här, vad som har hänt, exemplet Syrien. Och sen tredje då, det här ökade påfrestningar för den ryska ekonomin gör att jag tror att om Trump kommer med ett bra bud till ryssarna, alltså för att det ska bli en uppgörelse så krävs det kontakter mellan den amerikanska och ryska ledningen. Och det vill ju ryssarna. Alltså de högaktar ju, så att säga, egentligen ett enda land här, och respekt för det är USA. Ja, Kina också naturligtvis, men alltså det är USA. Det är som på gamla tiden. Va? Och det kommer ju ett klipp med Putin. Vi har tittat på det i några program där han berömmer Trump och talar väldigt väl om Trump, och han säger att Trump är också en modig person, och det såg han när han ställdes upp efter att han blev skjuten. Han kastade inte in handduken. Så Putin verkar ju ha en respekt för Trump. Ja, men det har han, men det är väl mycket så en del politiskt smicker i detta. Han är känslig för det. Trump slickar i sig det. Ja, precis. Men det är väl en ganska bra förutsättning inför en sån här diskussion. Så att jag menar, om Trump skulle komma med ett bra bud, och det måste ju då vara ett bud som även i viss mån förankrat då hos Tyskland och Frankrike, och även hos ukrainarna. Alltså, Ukraina, och det säger ju alla, alltså, det går inte, och det säger svenska regeringen också, det går inte att göra en uppgörelse utan att Ukraina är med. Man kan inte köra över detta land med som hade 40 miljoner invånare, men de har väl 30 miljoner kvar, men som har stridit så tappert. På något sätt måste de vara med här. Men ändå, det måste komma någon slags konfidentiella samtal här från Trump till Putin. Och det viktiga för Putin, det är inte bara innehållet i regleringen i Ukraina, utan att han får en dialog på lika villkor med Washington. Det är oerhört viktigt. Och i detta ligger också att Ukraina är viktigt, men ännu viktigare för ryssarna är att det blir en slags nytänkande eller omtänkande ur hela den säkerhetspolitiska ordningen eller situationen i Europa. Att man talar med varandra, att man kanske inte håller på och röstar till tänderna vid gränsen bredvid varandra, utan att man går tillbaka lite till det system man hade då på 90-talet med kontakter och någon slags arms control och övervakning. Så du ser framför att det kan komma en diskussion här där man dels diskuterar gränsen naturligtvis, och då kanske Dnepr som är... Ja, och jag skulle inte tala om gränsen, jag skulle tala bara om ett eldupphör. Men eldupphör måste ju vara på en konkret linje, va? Ja. Och det är väl i stort sett vad trupperna är, och sen att man då säger, om man kommer fram till det, vi ska ha ett eldupphör, och varje sida får då dra sig tillbaka 10 kilometer från en tänkt linje, va? Ja.
Men det som du tar in här också som ju är en intressant fråga, och det är att kanske då Trump skulle behöva trycka på NATO att backa ifrån gränserna och ta ett steg tillbaka. Ja, det kommer de ju inte göra formellt, men ändå att man kommer överens om att man ska att inte rösta upp egentligen. Man ska inte rösta upp, man ska vara lite återhållsam med kärnvapen, man ska inte ha militära övningar för nära varandras gränser, man ska gå tillbaka till det här övervaknings-open skies där man flög över varandras territorier och hade rätt att kolla att den andra inte fuskade. Så det finns massor i så att säga, verktygslådan från det system vi hade tidigare. Och i en drömvärld, och det var ryssarna, alltså när ryssarna gick in i Ukraina, just innan de gick in då, var 21 december var det väl, 2021, så sa de, eller 19 eller 17 december, så ja, nu är vi här och nu måste NATO dra sig tillbaka och vi vill inte se NATO i Ukraina och så vidare, men vi vill också nu diskutera de här så att säga, gemensamma europeiska säkerhetsproblemen. Vad vi nu talar om det här. Om förtroende och dialog och gemensam övervakning och så vidare. Och då hade man kontakter om detta i Genève. Det blev ingenting av det. Men jag skulle säga att det är väldigt viktigt. Det är lika viktigt för ryssarna som själva Ukrainas situation. Ja, för det är en realitet att man i Ryssland, det är inte bara tomt prat, att man vill ha den här säkerheten och tryggheten. Man vill ha en säkerhet, och den är ju då dubbel. Alltså, det ena är att man vill inte se Ukraina som ett militärt uppmarschområde med missiler och andra tunga vapen här direkt mot Rysslands mjuka undersida så att säga. Alla stora invasioner av Ryssland har ju kommit västerifrån. Va? Så det vill man inte ha. Man vill inte alltså ha missilbaser och NATO-baser i Ukraina. Det är det ena. Men det andra är att man i ett större sammanhang av så att säga, politiska prestiget, man vill vara med här i den ska vi säga, den globala stormaktspolitiken och europeiska, och komma fram till en ordning som är lite mer stabil. Och i en drömvärld, vi hade ju alltså en ordning, vi hade kalla kriget och hade Kubakrisen och var oerhört spänt, och vi hade nästan nukleära incidenter 1983. Men vi hade alltså den här Helsingforskonferensen 1975 som kom överens om vissa regler. Man skulle respektera varandra. Och även mänskliga rättigheter och lite friare handel. Sen hade man för andra i Wien, så diskuterar man länge just den här konkreta förtroendeskapande åtgärder, att man skulle informera varandra, man skulle ha vissa begränsningar för hur stora trupper man hade nära gränser och så vidare. Va? Och sen hade man 82-83 och sen 1990 så hade man det så kallade Parisavtalet, som sa att nu är det kalla kriget slut. Och den centrala orden i det där Parisavtalet var det, då hade ju då balter och alla andra länder i Östeuropa blivit självständiga då, eller var på väg att bli självständiga. Så sa man det att varje land har rätt att bestämma sin egen säkerhetspolitik. Det var så att säga den viktigaste punkten för västmakterna, men lades det till, när man bestämmer sin egen säkerhetspolitik så ska man ta hänsyn till den gemensamma säkerheten i hela Europa. Och det menar ju då ryssarna, det har förfuskats. För att om alla länder då bara går med i NATO och rustar upp sig till tänderna som Sverige gör eller Finland gör, som Polen gör, det är ju avskräckning för oss, men på rysk sida ser det ut som det är ett hot mot dem, va? Ja, för är det inte så att den här avspänningen som du beskrev som ligger ett antal decennier tillbaka i tiden, då kom man i en situation där det var den här terrorbalansen och det var ett ömsesidigt hot, får man säga, och rädsla. Men idag är väl frågan, om du säger att Ryssland trots allt känner ett visst obehag då inför upprustningen, men frågan är,
obehaget från vår sida, det verkar ju inte vara så starkt, utan han är ju snarast från EU med Kaja Kallas, där vill man ju gå ännu hårdare fram. Så det finns ju inte någon större rädsla för Ryssland på det sättet som det fanns då. Men ändå, bara för att avsluta det här med kriget i Ukraina. Jag tror alltså, men jag är en sveck-optimist. Sveck, vad står det för? Ändamålsoptimist. En taktisk optimist, en sveck-optimist, ett tyst uttryck. Sveck-optimism. Jag föredrar att tro. Det är mer effektivt att vara optimistisk här. Att konstellationen är nu sån. Vad som har hänt i Syrien, vad som sker i Ryssland och Trump, att det finns en viss sannolikhet då, 50% eller något sånt där, att det blir kontakter som leder till ett eldupphör, som vi sa tidigare. Och det tror jag är oerhört bra, för då minskar dödande. Sen kommer det naturligtvis vara oerhört svårt att komma överens om vad en fred ska bestå av, och gränser och vilka säkerhetsgarantier ska Ukraina få, deras medlemskap i EU, och ska man ta bort sanktionerna mot Ryssland. Alltså, det är massor med stora problem. Men det primära är att få till stånd ett eldupphör, och i bästa fall tror jag skulle det kunna ske då när den här Trump-administrationen har kommit till, i bästa fall någon gång i februari-mars. Om det inte händer, vad händer då? Då fortsätter kriget. Ryssarna tycker de har ett militärt övertag, och vi kommer att skicka ner mera vapen, det kommer en ännu farligare situation. Men sen då, för att hoppa lite då till det här med det ryska hotet. Där är det nog dock så att för så att säga, både NATO, EU och även de nordiska staterna, för alla är så att säga kärnan i den politik man driver, och det är uppfattningen att Ryssland är ett säkerhetspolitiskt hot, ett militärt hot mot oss. Ja, man säger ju men man agerar ju inte så riktigt. Man rustar upp väldigt mycket. Ja, det är man också rustar sant. upp väldigt mycket, och man flyttar fram trupper i Polen, till Baltikum och nu även här uppe i Norden. Och jag tycker man överdriver detta. Jag håller med vad du antydde. Alltså Ryssland är rätt försvagat. Och min uppfattning är ju då att det här kriget i farliga, meningslösa, dåraktiga ryska kriget i Ukraina, det har sina specifika orsaker. Det ligger i relationen som har funnits tidigare mellan ryssar och ukrainare, och tvister om gas och allt möjligt, och gränser och befolkning och kultur. Och det är inget prejudikat för att ryssarna skulle ligga i beredskap för att anfalla ett land som är medlem av EU eller NATO, som inte har med Ryssland att göra. Sverige har ju aldrig varit en del av Ryssland och så vidare. Och ge sig på ett land som balterna till exempel, som är medlem av NATO. Så man diskuterar mycket, kommer då USA att försvara? Jag anser att den här artikel 5 och så att säga, politiskt, där NATO har ändå fungerat här i närmare 80 år, att ryssarna måste utgå från att om de skulle anfalla ett land som är medlem av NATO, så får de en väldigt kraftig reaktion från västmakterna, och västmakterna är militärt och ekonomiskt överlägsna. Och då blir det ett världskrig, och man börjar skjuta med atomvapen, och då går allting åt helvete, inklusive för Ryssland. Så jag tror inte på detta. Jag tror inte på att ryssarna ligger i beredskap för att anfalla. Däremot har vi nu en situation att på grund av motsättningarna med Ukraina och allt möjligt annat, så har det blivit en stor ökad konfrontation och spänning mellan blocken här. Och det obehagliga är för oss att det går ju mitt här i Östersjön. Att konflikten ligger nära. Vi ligger nu mitt i smeten. Och jag tycker det är farligt. Jag tycker det är en dåraktig politik. För att som jag ser det, enda anledningen till att Ryssland skulle gå till anfall mot ett västland är att de själva är övertygade om att de kommer att bli anfallna.
om de tror att de har nästa vecka eller nästa månad blir anfallna, så kommer de att slå till innan. Och deras erfarenhet av alla krig de har genomgått under århundraden är att de där krigen, Hitlers och Napoleon och svenskarna och polackerna, de har utkämpats på ryskt territorium och Ryssland har överlevt. Men ska det bli ett nytt krig så förbanne, men så ska den inte vara på ryskt territorium. Va? De vill inte ha ett krig, men de tänker inte sitta där och vänta på att kriget kommer till Ryssland. Så det finns alltså en rysk beredskap att om de tror och inbillar sig att det är de som blir anfallna, då kommer de slå till. Så att, och jag menar ju då att den stora krigsrisken är just det att det blir ett missförstånd eller illvilja, så det blir en stor europeisk konflikt, ja då går det väldigt illa för Sverige. Och därför borde såna här länder som Sverige och Finland och Tyskland, så vi borde se till att minska riskerna för sånt. Att man må tala med varandra. Lite avspänning. Avskräckning är bra, men avspänning är ännu värre. Och bara en synpunkt till här, om vi då jämför lite med hur det var under kalla kriget. Då fanns det ju också en konfrontation ideologisk och så vidare mellan öst och väst och kärnvapen och terrorbalans och så vidare. Men om du tittar på hur amerikanerna uppträdde då här uppe i norra Europa, så skulle jag vilja säga att USA då bedrev en defensiv avskräckningspolitik. Alltså de hade sina kärnvapen, de hade sina ubåtar och sina flygplan, men de låg längre ut. De låg där, alltså, man provocerade inte på man låg i det här Gjuck-gapet som man säger, Grönland, Island, UK. Va? Där låg man för att hindra de ryska atomubåtarna komma ut och hota USA och skära av förbindelserna mellan USA och NATO. Man låg där. Och sen så gav man ett stöd till Norge. Man hade US Marines lagrade materiel i Norge, i Trondheim. Och man hade NATO-övningar i Norge. Men sen hade man också en stor uppskattning av det starka svenska försvaret som var lite ryggförsvar för Norge och Danmark. Och jag skulle kalla den amerikanska politiken då under det kalla kriget som en defensiv avskräckningspolitik. En defensiv avskräckning. Vad som nu har skett under de senaste åren, 4-5 åren, att vad vi ser nu är fortfarande en amerikansk avskräckningspolitik, men en offensiv avskräckningspolitik. Ja, retoriken kan ju vara, som nu kan kallas. Ja, men det är också alltså, rent konkret. Ja, under det kalla kriget var det inga amerikanska örlogsfartyg i Östersjön. Nej. Under det kalla kriget var det inte amerikanska bombflygplan som flög omkring här. Det gör de nu. Ja. De flyger omkring bland annat kring de ryska baserna uppe på Kolahalvön. Och det är alltså en helt ny situation för ryssarna, och det gör ju det att spänningen ökar ju. Ja. Och ryssarna kommer ju nu, när de är klara med Ukraina, kommer ju att öka sina militärpotential här. Va? Så att, och Sverige och Finland bidrar ju nu, vi samarbetar ju nu med amerikanerna i den här offensiva avskräckningspolitiken. Ja, är du säker på att det är avskräckning? Det kan man inte vara kanske, men du ser det ändå som avskräckning. För att jag tror inte att amerikanerna förbereder någon gång på 40- och 50-talet fanns det vissa amerikanska generaler som säger det är lika bra när vi är starka, att nu försöker vi slå ut hela den ryska. Men sådana tankar finns ju inte. Men en stor skillnad är ju ändå under det kalla kriget så uppfattade åtminstone jag det så att man hade en stor respekt för den ryska krigsmakten, inte minst deras kärnvapen. Men nu med det här, som du sa, offensiva avskräckningspolitiken, så agerar man ju som om Rysslands kärnvapen, och det är ju även sådana som säger det, att man tror inte att de fungerar riktigt och att de skulle inte vilja eller kunna använda dem. Alltså under det kalla kriget var det ju så att USA hade en överlägsenhet beträffande kärnvapen. Men ryssarna, Sovjetunionen, hade en överlägsenhet beträffande konventionella vapen. Det är sin 3 miljoners armé och alla stridsvagnar i Östtyskland och så vidare. Va? Nu är den ryska konventionella kapaciteten, den är mycket sämre än den var. Av olika skäl. Och därför är de nu tvungna att
förhållandevis satsa mera på atomvapen och skramla mera med atomvapen. Och även den här nya roboten som har 10 gånger ljudets hastighet. Ja. Så att nu är det ryssarna som då försöker se till att de har ett övertag beträffande kärnvapen. De har i stort sett lika många och de är lika bra, men ryssarna visar nu en benägenhet att om det smäller så är vi mera beredda att slå till först med kärnvapen än vad amerikanerna kanske. Men vad ska Ryssland göra för att vi ska ta det hotet på allvar? För det känns ju inte som att man tar det på allvar. Man tar det inte på allvar, och det beror ju på att de har skramlat lite för mycket och det har inte hänt och sådär. Men det kommer, jag såg senast igår en analys. Det senaste var Putin sa förra veckan, det var någon som gick igenom det. Att nu närmar sig verkligen det här att en verkligen röd linje så att säga. Så att det, jag menar, antag att nu har då amerikanerna och britterna och fransmän gett tillstånd till Ukraina att använda mera långskjutande robotar in mot ryskt område. Och det ska då i princip bara vara mot militära mål. Men antag att de då av någon anledning, avsiktligt eller icke avsiktligt, skjuter mot ett stort civilt mål, stort sjukhus eller universitet eller vad vet jag. Så hundratals eller 1000 ryssar skulle dö av en sån amerikansk robot som ukrainarna använder. Och där ryssarna menar ju det att även ukrainarna som gör det, så är amerikanerna med på något sätt och ger dem GPS-koordinater och allt sånt där. Om något sånt stort skulle hända så kan det nog bli en rätt kraftig reaktion på rysk sida, va? Skulle du bli förvånad om det hände? Avsiktligt eller oavsiktligt? Vadå? Att det blev en sån, för de här robotarna som skickas, det har ju mest upplevts som nålstick. De flesta har blivit nedskjutna och den som har nått fram, den har inte gjort en större skada. Nej. Men att man faktiskt orsakade stor skada avsiktligt eller oavsiktligt. Den har inte hänt, men alltså det är en... Jag tänker så här, ligger det i linje med den här retoriken som man nu ändå har? Och amerikanerna vill ju inte, Biden vill ju definitivt inte det. Trump vill inte det heller. Engelsmännen är lite mer krigiska. Men det är frågan om ukrainarna. Så ukrainarna är ju duktiga och de slåss ju för sin existens och så vidare. Och vi här uppe och polacker och sånt tycker att nu måste vi skapa bättre förutsättningar för Ukraina, för att Ukraina får en starkare position inför eventuella förhandlingar och sådär. Så att jag skulle... Men nej, jag tror inte att det händer. Men om det skulle hända något sånt här stort, då kommer nog ryssarna göra något stort också. Och vad kan det vara då? De kan smälla av någon liten atombomb någonstans, en provsprängning. De kan återuppta kärnvapen, kärnvapenprovsprängningar. Jag har inte gjort Nova Zemlja, nej, de har inte gjort det. Nej. Eller göra någonting. Eller till och med smälla av någon liten atombomb i Svarta havet utanför ukrainska kusten eller liknande. Innan vi går vidare vill vi påminna om att SvebTV är en obunden kanal. Vi är endast beroende av våra tittare. Notera att vårt Swish-nummer är 123 535 8692. Så det skulle vara en upptrappning. Så ser du framför dig nu att inför ett fredssamtal som kanske kommer, så kommer bägge sidorna att trappa upp den här. Nej, jag tror inte man kommer att trappa upp det till kärnvapen. Nej, inte kärnvapen. Men att man ändå ökar trycket och slår ut infrastruktur. Kanske skickar fler robotar. Ryssarna gör det definitivt och Ukraina gör det också, kommer att skicka mer. Så att tyvärr så tror jag att det kommer att bli ett ökat dödande nu och förstörelse närmaste månaderna, skulle jag tro. Och nu när de har den här möjligheten att skicka robotar, du menar att de skulle avsiktligt eller oavsiktligt kunna... Men amerikanerna kommer nog att försöka... De styr detta ändå. Försöka påverka det eller hindra det ändå. De har ändå amerikansk personal som sköter detta. Fysiskt kanske. Ja, de behöver elektronisk och datastöd och allt det där. Men om vi går till EU då, för att du har ju de baltiska staterna som ju
har ett väldigt stort horn i sidan mot Ryssland och NATO som nu ska ha baser, eller USA som ska ha baser i Finland och i Sverige. Och sen har vi EU som har fått sin hon utrikesminister Kaja Kallas tidigare, som ju har ju varit väldigt krigisk. Och hon uttryckte väl att vi skulle vara beredda att skicka soldater från hon har sagt sådana saker och jag tycker att hon är... Så det här är ju en retorik som går inte i en... Nej, och det gäller ju inte bara, det gäller ju faktiskt inte bara Kallas, utan det gäller ju också kommissionsordföranden Ursula von der Leyen. Hon är ju också mycket, vad ska vi säga, militant. Ska man se det som att det är bara vapenskrammel eller från rysk sida uppfattar man det här som att det är en form av krigsretorik som kan leda till en upptrappning? Alltså det finns ju ett stort missnöje och bitterhet på rysk sida över hur EU agerar. Alltså, det tog lång tid för ryssarna, Sovjetunionen, att förstå vad EU var. Det var en väldigt konstig skvader så att säga. Va? De tänkte det är ju bara någon slags handelsorganisation, tullorganisation, behöver inte bry oss om särskilt mycket. Det tog... det började fungera mitten på 50-talet på sitt sätt, alltså första omgången. Och det tog in på början på 90-talet tills ryssarna förstod att det här är även en viktig politisk organisation. Och nu har ju EU försökt ju till och med bli en militär organisation, satsa på försvarsindustri, ska samla in mera pengar för att tillverka mera krigsmateriel och ge alltså EU ska som organisation finansiera krigsmateriel till Ukraina, vilket ju är oerhört politiskt och sådär. Och det är ju alltså det finns ju militant, ska vi säga, kritik i USA mot USA. Hela den här sanktionspolitiken kommer ju från USA. Även EUs sanktionspolitik. Ja, och EU hänger på. Men det började i USA. Men sen har EU hängt på denna sanktionspolitik och utvidgat den. Och där är det ju inte minst de östeuropeiska och baltiska länderna som kommer med idéer. Även engelsmännen är ju väldigt sanktionspositiva. Och det där, för att jag menar, som jag sa, ryssarna fattade först inte vad EU var. Sen förstod de vad en handelsorganisation. Sen började de förstå att det var en politisk organisation. Och sen ville de då ha ett samarbete, för det var 50% av den ryska handeln. 90-talet var ju med EU, hälften. Det är oerhört viktigt. Och idag är det, hur mycket då? Nästan ingenting. Ja, hundratals miljarder, massor med pengar. Och det var naturligtvis väldigt mycket av den här gasen och oljan och Tyskland. Det är så folk inte känner till kanske, men Putin var på ett statsbesök 2001 i Tyskland. Va? Då var han ju president, han var president då, och höll ett tal för det tyska parlamentet, Bundestag, och sa det att Ryssland skulle se fram emot att bli medlem av EU. Och då var det handelsunionen även man hade fattat att det också var politiskt intressant. Och därför finns det nu en bitterhet på rysk sida att EU uppträder så aggressivt. Och det är ju EU som inför de här sanktionerna, att ryska flygplan får inte flyga hit och turister får inte komma och sportutbyte skär av allting. Va? Det är en väldigt, man sitter ju, varje vecka så kommer det nya sanktionsförslag från EU-sidan. Det finns en väldigt bitterhet där. Och inte minst är ju då ryssarna besvikna på Tyskland naturligtvis. Så att det kommer ju ta lång tid att återställa förtroende i de här relationerna. Och det är många som eldar på. Titta bara, jag menar, på mediebilden här i Sverige. Alltså, DN har ju minst en, ofta två ledare eller krönikor varje dag om detta hemska Ryssland och hemska Putin. Alltså, det svenska folket är ju helt indoktrinerat
och även av regeringen med hur farligt och hemskt Ryssland är. Det stämmer inte med din erfarenhet av Ryssland och det du ser. Nej, det gör det ju inte. Vi hade utmärkta relationer under 1800-talet, delvis under 1900-talet. Visst är det nu en väldigt trist utveckling i Ryssland. Visst ska man vara oerhört kritisk mot det ryska anfallet på Ukraina och så vidare och så vidare. För du håller inte med om att de var så starkt provocerade att de behövde göra detta? Nej, det tycker jag inte. Det tycker jag inte. Det är väldigt mycket känslomässigt och det drivs, som du var inne på, och det är också intressant om du tittar på Östeuropa, så ena sidan har du då balterna, inte alla men några, och så har du Polen, de driver då en väldigt antirysk linje. Samtidigt så ser du andra grupper i Östeuropa. Du har i Tyskland de här Alternativ för Deutschland och den här Wagenknecht. Två rörelser som säger nej, vi måste ha relationer med Ryssland och så vidare. Du har opinionen i Slovakien, i Slovenien, i Rumänien och så vidare. Du har alltså en konservativ, lite nästan reaktionär politisk opinion i forna. Så du har så att säga två olika opinioner här. En väldigt antirysk och Ungern till exempel, det menar också den prorysk. Två stycken där. Det är rätt intressant. Allting beror ju på historien, vilka historiska erfarenheter man har. Fast det känns ju som att ja, precis. Du tror att det kan vara det handlar om. För att det är ju, vi har ju tagit väldigt stora steg ändå när vi ska etablera de här baserna i Sverige och Finland. Och vi pratar om att vi ska försvara Norra ishavet. Alltså, om vi talar om den svenska politiken så anser ju jag att det är nästan som vi har genomfört en statskupp här i Sverige. Alltså, vi har haft en politik, vi hade en usel politik under 1700-talet med meningslösa krig som vi förlorade och vi hade ett väldigt svagt politiskt system där ryssar och fransmän var här och mutade oss åt olika håll. 1700-talet var förfärligt och det höll på att gå åt helvete med Sverige totalt då. Men sen blev det ju då en vändning när man äntligen då 1812 eller 1810 en ny konstitution, författning, och sen när man valde då Bernadotte till kung. Ja, så och han träffade då tsaren i Åbo 1812. Så att från 1812 till 1990 förde Sverige en klok säkerhetspolitik som gick ut på att vi skulle utveckla Sverige, fred och utveckling och även samarbeta med våra nordiska grannar. Men vi skulle inte hålla på och slåss med stormakterna. Va? Nej, och vi hade ju även en hel del affärer i Ryssland. Vi hade affärer i Ryssland under 1800-talet mycket bra. Och principerna för den här politiken, alliansfrihet, det formulerade Karl Johan Bernadotte, kungen, alltså själv, redan 1834. Va? Och de har vi då följt och vi klarade oss bra i första världskriget. Det var lite fattigt och dåligt, men vi klarade oss igenom det. Vi klarade oss igenom andra världskriget. Vi stod emot på olika sätt, både Hitler och Stalin. Och sen under efterkrigstiden, starkt försvar, alldeles utmärkt vi hade det. Och vi hade alltså en politik som fungerade. Man kan ju säga att det beror ju på omständigheterna, men det var också vår egen politik, alltså hur vi uttryckte den och respektive då stödet av starkt försvar och att vi hade bra relationer med västmakterna och de respekterade oss och var beredda att hjälpa oss om vi behövde. Vi skulle försöka klara oss själva, men gjorde vi inte det så var vi inställda på att vi skulle få hjälp av amerikanerna och de var inställda på det. Och även ryssarna hade respekt för vår politik. Och det har man då kastat över bord. Genom värdlandsavtal, genom gå med i NATO och det allra värsta tycker jag är det här militära avtalet det som kallas DCA mellan Pentagon. Och det är alltså det är inte ett avtal som med USAs regering om att den ska försvara Sverige utan det är ett amerikanskt militärt avtal som vars enda syfte är att ge amerikanska stridskrafter tillgång till baser på svenskt område liksom på finskt och norskt och danskt och det är baser som ska användas för operationer, stridskrafter om det så behövs för att slåss mot ryssarna. Och jag ska säga att det farligaste, det finns ju två riktningar här. Det ena är om det händer ett krig så känner ju amerikanerna en förpliktelse att hjälpa till att försvara Baltikum. Okej, förstår man? NATO-medlemmar.
Och de tror att Kaliningrad kan bli farligt, så måste försvara sig mot det. Men jag skulle säga att ännu mer centralt är att alla de sovjetiska andra alltså vedergällningsvapnen, missiler och kärnvapenrobotar och ubåtar, det finns ju uppe på Kolahalvön. Och det är det är så att säga den ryska livförsäkringen. Det är det som gör att ingen vågar anfalla oss, att vi har det. Och där är det ur rysk synpunkt rätt obehagligt nu att amerikanerna gjorde de inte alls under kalla kriget, men nu är de där uppe och kör runt med sina strategiska bombplan som B-52 och B-21 som kan bära kärnvapen. Och de har övningar på de här flygplatserna i Norge, alltså Luleå i Sverige, Kalix, och Rovaniemi och på norsk sida. Va? Så att där skulle jag säga att det är en väldigt farlig situation. Och vi är med i den, vi spelar med i den. Det hade vi inte behövt göra. Nej, och vi kunde haft dessa, jag tycker inte vi skulle ha gått med i NATO, men alla andra är med i NATO, vi kunde också varit med. Men det här är ett steg längre. Det här är ett steg längre och det egendomliga är att medan finnarna har gått med i NATO, varför har de gjort det? Jo, de vill ha NATO för att NATO ska försvara Finland i Finland, så att säga. Vi tänker inte så, nej. Våra stridskrafter, vi ska skicka dem till österut, till Finland, så att den svenska armén ska slåss i Finland. Men vem ska då försvara Sverige? Ja, det kommer ju ett besked här om att då ska man kalla in de överåriga och de ska rycka in och försvara Sverige. Men hela den här situationen... Jag tycker det är feltänkt. Jag tycker det är feltänkt, ogenomtänkt. Och inte förankrat hos svenska folket. Svenska folk har inte fattat vad som har hänt. Nej, och då om jag får ta den frågan som har varit aktuell när man pratar om att skicka trupper till andra länder. USA har ju ingen värnpliktsarmé. Nej. Men vi håller ju på att bygga upp det. Ja. Och då är frågan är det rimligt att svenska värnpliktiga ska behöva tjänstgöra i andra länder? Det där har de ju diskuterat rätt mycket i riksdagen med olika partier och så vidare. Och än så länge är man väl inne på att det ska vara frivilligt, så att säga. De som har gjort värnplikt måste ha gjort sin värnplikt naturligtvis, men att de då frivilligt kan anteckna sig för det. Men man får nog det är fortfarande, jag har sett lite texter om det där och några anser att man kan göra det, men jag tror man måste då skriva om den här värnpliktslagen. Alltså och jag tror i praktiken, alltså om det blir krig, om vi hamnar i krig, och jag menar, om det är så att ryssarna anfaller av någon anledning, så, jag tror inte alls på det, men om de anfaller och tar Gotland så att Sverige hamnar i krig, då är ju Sverige i krig och då bestämmer ÖB, och då kan han skicka vem han vill vart han vill, så att säga. Va? Men nu talar vi om fredstida förhållanden. Ja, jag tänker nog i en krigssituation så tror jag väl åtminstone när jag gjorde värnplikten då såg man ju framför sig att man försvarade Sverige. Ja, men nu är det nog så att om vi hamnar i krig, då är nog doktrinen då nu som NATO-allierad, då får vi ställa upp vad det nu behövs, så att säga. Ja, för nu börjar man ju prata om NATO, även Paul Jonsson var ju och förhandlade och diskuterade kring det de kallar för Indo-Pacific. Ja, det tycker jag också är helt absurt. Jag tycker det är totalt absurt. Så vad är det som säger att inte vi ska skicka soldater till den delen av världen? Alltså jag tycker det är helt absurt. För det första, alltså, amerikansk utrikespolitik är ju amerikansk inrikespolitik, va? Ja. Och de har då två stora hang-ups. Den ena är sedan 40-talet när de beskyllde varandra. Vem förlorade Kina? För Kina var ju så att säga på västsidan, va? Så förlorade till kommunisterna. Och det gjorde att det dröjde ju väldigt länge till Nixon tills man upprättade relationer. Så de har en hang-up beträffande Kina. Och sen har de en annan land som de har ett hang-up mot Iran, bara för att de här islamistiska studenterna ockuperade den amerikanska ambassaden. De har hang-up där. Och så talar man om då att Kina kommer utmana USA och så vidare. De bygger fler och fler kärnvapen, men
Visst, alltså, kineserna stärker sitt försvar. Den kinesiska flottan är i stort nästan lika stark som den amerikanska. De har lika många fartyg eller fler, men de har inte lika starka hangarfartyg till exempel. Och de har vad är de har väl 300-400-500 kärnvapenrobotar, medan USA ligger ju på 1500 eller 2000. Men jag har ju tjänstgjort i Kina. Jag ser inte Kina som en imperialistisk makt. Sovjetunionen var en imperialistisk makt, även USA och England och Frankrike. Kina är trots allt intresserat av Kina. Inklusive Taiwan. Inklusive Taiwan. Och sen vill de gärna ha, du var inne på det tidigare, alla de här stormakterna, alla länder vill ha så att säga fredliga grannar, och stormakterna vill gärna ha lite grannar som är snälla mot dem, va? Lite sådär som bugar sig för dem. Va? Det är den kinesiska idén. Så att, jag tror ju inte alls på att kineserna, och några säger att det finns en order till kinesiska armén redan 2027 ska de vara beredda att ta Taiwan. Det tror jag inte alls på. Sen är det andra som säger att målet är att 2049 efter 100 år så ska de göra det. Jag tror inte det. Jag tror att kineserna har en hang-up beträffande Taiwan. Det kan man också diskutera varför man har en hang-up i Taiwan, men det har de. Men den kinesiska politiken är långsiktig. De har ett ständigt tryck där, och målsättningen är egentligen, tror jag, på deras sida att Taiwan liksom Hongkong ska falla som en mogen frukt i den här kinesiska. När det är dags för och jag tror inte alls men det finns många amerikaner som då tror att det blir ett krig med Kina, och så ska då och därför trycker man då på andra länder. Ni måste också vara aktiva där borta, va? Och så ska Sverige hänga på där och snacka om Indo-Pacifika regionen, och statsminister och försvarsminister åka dit. Och vad var det nu? I förrgår så höll utrikesministern ett så kallat linjetal på Utrikespolitiska institutet. Det gör varje utrikesminister. Det har inte alls nämnts i pressen, men det anser de själva är väldigt viktigt. Och hon talade också inte lika militant aggressivt som Paul Jonsson, men hon talade också om det här med Indo-Pacifika regionen. Och men det blir väldigt konstigt om vi nu med vår värnpliktsarmé ska ut och försvara USA som inte, eller USAs intressen. Som, de har ju ingen värnpliktsarmé. Nej. Så att, det är helt absurd. Det enda ursäkten är att Asien är viktigt. Och därför, och vi har ju nu en antikinesisk politik också. De är också men den är inte lika anti som den mot Ryssland. Och det finns på svensk sida en insikt om att det är viktigt med handel med Kina och andra länder. Vi är ett frihandelsland trots allt. Inte med Ryssland, men med alla andra länder. Så det finns vi har relation till Kina. Och även till de andra sydasiatiska länderna. Det är ju vårt intresse. Det är bara bra att vi säljer JAS till Thailand och Filippinerna och sådär. Så att vi försöker prångla lite vapen där och hjälpa svenska storbolagen i Asien, det tycker jag är helt rimligt. Men att ställa upp på, vad ska vi säga, den amerikanska militärmaktens ambitioner militärt mot Kina tycker jag är helt fel. Men om jag får gå tillbaka till vår relation med Ryssland och spänningssituationen här uppe. Och vi har ju ganska så att säga lite aggressiva tongångar, och du nämnde tidigare att i ett fredssamtal så måste det ligga att man trots allt respekterar den andra parten. Och nu är det ju hela vår mediaindustri är ju väldigt aggressiv och man pratar alltid väldigt negativt om både Ryssland och dess företrädare. Och vi har sanktionerna och alltihopa. Är det rimligt att man når en situation på lång tid där man faktiskt har en respekt eller en vänskaplig eller tillräckligt vänskaplig situation? Just nu är situationen väldigt besvärlig med alla dessa konflikter och detta nästan hat som finns i de internationella relationerna i krig och så. Men jag bara tänker tillbaka här, alltså från 1988 till 2006 så hade vi oerhört goda och bra relationer med Ryssland, landet Ryssland, inklusive med herr Putin. Från Gorbatjov och Jeltsin till Putin. Vi hade utmärkta relationer. Alla var och besökte varandra och kramade om varandra. Vi hade en stor handel. Ryssland var det 6:e viktigaste importlandet i Sverige och vår export
och det 10:e viktigaste exportlandet. Det var lika mycket som vi hade med Polen och Japan. Och svenska investeringar i Ryssland var bland de största bland alla europeiska länder och så vidare. Det är bara 20-30 år sedan. Och nu är det totalt annorlunda. Kan det förändras? Ja. Knäckfrågan är Ukraina. Om det blir lite fred i Ukraina så kommer det ge positiva effekter. Men du säger att det är en förutsättning för att det ska bli fred. Ja, jag tror det. Ukraina sitter så djupt nu. Alla säger att Sverige försvaras bäst i Ukraina, vilket är rena dumheter. Men man säger så. Va? Och vi ska ge mer och mer vapen. Nej, men det måste bli en uppgörelse i Ukraina, vilket det kanske kan bli. Sen är det nog så att vi har då på ryska sidan har vi den ryska regimen. Va? Och där har det ju gått så långt att Putin har blivit då mycket illa omtyckt, om man uttrycker det, i Västland. I Västland, men naturligt, det finns även i Ryssland är det väl 50-50. Jag tror att kanske, jag vill inte säga att, inte vet jag. Han är karln nu 72 år. Han har just blivit omvald. Han sitter nu från 24 till 30. Det är alltså 5 år till som president. Det borde han klara då, 78 år. Jag tror inte han sitter längre så, även om han skulle kunna göra det. Men det är nästan, för att det ska bli normala relationer så måste Ukraina-krisen lösas upp. Och det är nästan så att Putin måste träda tillbaka. Va? Sker det så tror jag nog att man kan komma tillbaka till ungefär de relationer vi hade på 90-talet. Men det är väldigt, USA spelar en väldigt viktig roll där. För att ryssarna känner att de respekteras av USA. Och där kanske Trump ändå kan ha en stor betydelse. Ja, kan ha en stor precis. Ja. För att, men om du skulle liksom summera det här läget med de här aggressiva tongångarna från EUs utrikesminister, upprättandet av DCA-avtalen och hoten mot Kolahalvön och så vidare. Skulle du säga att du är mer orolig eller mindre orolig idag för att det blir ett rejält upptrappat läge och kanske till och med ett kärnvapenkrig än det var under det kalla kriget? Ja, jag skulle säga det. För då var det mera jämställd relation då? Det var en mer respektfull relation? Ja, det var mera jämställd. Å andra sidan, alltså, går tillbaka till kalla kriget, det fanns ju 2 krispunkter. Det ena var den här stora sovjetiska armén med sina stridsvagnar och så vidare, fulltankade, som stod i Östtyskland och som skulle köra rakt igenom vid Fuldagapet. Va? Och svaret där från västsidan var att de hade inte tillräckligt med trupper, utan det var att då atombombar USA, de där trupperna. Vilket inte var särskilt trevligt för tyskarna som bodde där i Tyskland. Va? Det var den ena på tyskt territorium. På tyskt territorium. Det var den ena grejen. Den andra var att bägge sidorna utvecklade ju hela tiden sina atomvapen och körde övningar med dem och så vidare. Vi hade då Kubakrisen som var en sak för sig. Det var farligt, men även det var en incident mera kanske. Det var en incident. Men man utvecklade hela tiden sina kärnvapen och provade där. Och det var några tillfällen där det var väldigt nära att någon skulle ha tryckt på någon fel knapp. Va? Och det hände. Det där har man i och för sig dragit lärdomar av. Det finns ett uttryck nu i den här debatten som jag är med i mellan USA och Ryssland när det gäller arms control och kärnvapen, att det gäller att skapa system som är fail safe, alltså där det inte går att trycka på fel knapp. Då ska det finnas så många restriktioner, det ska inte gå. Det var nära 1983 nämligen i samband med en amerikansk kärnvapenövning, Archer, där ryssarna trodde nu sätter amerikanerna igång och skjuter kärnvapen och så nu måste vi trycka på våra knappar. Det var någon som i sista stund tvekade och lät bli. Och det finns ju de som menar att hade det här varit AI styrt så hade man inte, då hade det gått iväg kärnvapen. Men så det fanns alltså några sådana här krislägen då, fulla respektive den här atom. Nu
å andra sidan så ligger man precis nära varann med sina trupper och baser kring Ukraina. Korta avstånd här uppe i Nordeuropa och sånt. Och det tycker jag är egentligen farligare. Det är farligare. Finns den här röda, eller vad sa man, heta linjen mellan Washington och Moskva? Finns det några sådana heta linjer idag? Ja, inte på samma sätt som förra gången. Andra sen kan man ju ringa varandra. Ja, men gör man det? Ja, man har ringt. Alltså den amerikanska överbefälhavaren och den Milley och den han har avgått nu med och Gerasimov, den ryske, så de har talat i telefon ett par gånger. Och även den nuvarande amerikanska försvarsministern, general Austin, den här stora kraftiga karln, har haft ett samtal med den ryske. Så att nej, de har kontaktmöjligheter. Men de utnyttjas inte lika mycket och det är inte det används inte på samma sätt. Så det är sämre nu än förr, va? Och du säger närheten, dels kanske det uppskruvade tonläget framförallt. Och i media och vissa andra grupper som driver upp. Och du sa det att det finns en viss bitterhet i Ryssland. Det finns en väldig bitterhet på rysk sida och som du är inne på, det finns en fruktan här, baltisk fruktan och andra fruktar, och folk tror att ryssarna kommer i anfall, och vi skickar ut broschyrer här i landet, förbereder för krig och så vidare, va? Och värnpliktiga. Och fruktan är ingen bra, ska vi säga, grund att stå på, va? Det krävs ett kyligare, mer rationellt tänkande. Och hela det här med Ukraina, det är ett fruktansvärt krig och verkligen alla sympatier hos Ukraina och de som lider och dör. Men det har blivit också en väldigt emotionell fråga för många i Sverige och många andra länder. Och emotioner är förståeliga och riktiga, men ibland så kan de ta över det mer rationella tänkande, det långsiktiga tänkande. Och det som skulle kunna desarmera de här spänningarna som trots allt byggs upp här, det är en fred i Ukraina. Det måste, ett stillestånd, första stillestånd, sen kan man bråka om vad fred är. Vem ska ha vilket område och gränsen och vem ska övervaka och allt det där. Men du måste börja med att man slutar att döda varandra. Så att kan man åstadkomma det, har man åstadkommit. Men vad som är väldigt viktigt är som sagt att man talar med varandra. Och det gjorde man lite mer under det kalla kriget, under 90-talet. Nu har man då talat några gånger, men man talar förbi varandra, man håller tal, va? Offentligt. Jag tror att det är väldigt viktigt att det sker informella kontakter, hemliga på högsta nivå mellan USA och Ryssland och USA och Kina och så vidare. Och tyska var bra, men hela tiden att tala genom presskonferenser. Nej, och jag tänker på Biden som ju uttrycktes ju väldigt odiplomatiskt. Ja, visst gjorde han det. Ja. Och han har väl inte varit någon speaking partner egentligen. Tänkbar. Nej. Men vi kanske behöver runda av snart, och det är väldigt spännande att höra dig om de här sakerna. Men det är egentligen ett spänt läge. Det är ett spänt läge, det är ett farligt läge. Och även om man då tror att Ukraina-krisen kanske man kan nå ett eldupphör om några månader, så som du var inne på, så sker då samtidigt en uppladdning för att man ska ha så stark position som möjligt inför detta. Så vi kommer se en upptrappning i Ukraina, förhoppningsvis inte utanför, inte i resten av NATO. Det kan du mycket väl se de närmaste månaderna. Innan vi avslutar också måste påminna om att du har en bok i vår butik också. Och det är om hemliga... Det är mina hemliga rapporter från Moskva när jag var där ambassadör i 10 år och skrev hemliga rapporter till regeringen om den ryska politiken, utrikespolitik, försvars, ekonomisk politik. Och de har jag fått avhemligade av UD. Ja. Det är ett 20-tal rapporter, behandlar också Sveriges relationer med Ryssland, historiskt och i nutid. Och sen finns det nyskrivna kapitel där som ger min bedömning av konflikterna mellan Ryssland och Georgien och Ryssland och Ukraina och mina kontakter med de ryska presidenterna och vad jag tror om framtiden. Den är aktuell per april 2023, de här nyskrivna kapitlen. Just det. Och den heter De hemliga rapporterna från Moskva, utgiven på Santerus förlag. Och slår man bara mitt namn på Bokus eller Adlibris så hittar man den. Eller hos
Eller i vår butik på butik.webtv.se finns den också. Men vi kanske får stanna där. Vi följer detta med stort intresse. Ja, det är viktigt verkligen. Och en spännande fråga är ju naturligtvis nu vad som händer med Trump, och det har vi inte hunnit diskutera så mycket. Nej. Vad kommer han göra med DCA-avtalet? Kommer det fullföljas eller kan det läggas så då kommer in på frågan. Han har ju sagt, han har uttalat sig negativt om NATO. Det har man då på amerikansk sida, där allmänheten och kongressen är ju för NATO, så kongressen har ju tagit en lag som säger att USA kan inte lämna NATO om det inte är 2/3 votering för detta i senaten. Så att USA kommer inte att lämna NATO formellt. Däremot kan Trump som president, om han vill, han kan ju då begränsa militära anslagen till olika NATO-operationer och till olika militära operationer utanför. Och det är nog möjligt att han drar in på det. Och sen hela tiden naturligtvis det här tjatet, och det är ett missförstånd delvis från amerikansk sida, att européerna inte betalar tillräckligt. De flesta länder gör det. Syndarna är väl Italien, Spanien och Kanada. Men alla andra satsar tillräckligt. Och när amerikanerna säger att vi satsar ännu mer, så får man ju tänka på att amerikanerna har 200 militära baser åtminstone runt om i världen som kostar massa pengar. Och sen har de sina höga militärpensioner och så vidare. Så att, det är lite... Och det är baser som knappast skulle hjälpa oss i händelse av ett militärt hot. Och det betyder också att även om DCA-avtalen finns, och de är ju 10-åriga, så att de löper under 10-åriga. De kan inte ändras, och de har obehindrad tillgång och så vidare. Ja, och de kan inte sägas upp. Men det betyder att om Trump bestämmer sig för att inte satsa pengar där. Ja, man säger att vi ska inte skicka dit några trupper som ska öva där. Han kan om han vill göra att det inte blir någonting. Då blir det ju så att säga, hotet ifrån USA mot Ryssland skulle i så fall upplevas mindre aggressivt. Om han har den uppfattningen att nu gäller det att åstadkomma någon slags avspänning med Ryssland, så kan han göra det genom att dra ner på militära operationer, de här flygningarna kring Kolahalvön och militärövningar i Sverige och Finland och så vidare. Det kan han göra. Det skulle kunna ligga med i ett sånt fredssamtal. Det kan han. Det kan han göra. Men jag tror att som sagt en förutsättning är att det blir ingående diskussioner, det måste bli det, mellan ryssar och amerikaner. Men Trump på sin sida, kan han föra förtroliga samtal? Han kanske med en gång vill ut och säga i en press, nu har jag åstadkommit det och det och det. Det gjorde han ju förra gången i Helsingfors, och det blev lite lustigt så att säga. Och det beror ju på vilka medarbetare han har. Den här nya utrikesministern Rubio anses ju vara ganska duktig. Och även den nya försvarsministern anses någorlunda kompetent. För han bytte honom? Nej, inte han, den nya säkerhetsrådgivaren, Waltz. Så han har några duktiga personer. Men det är ju Trump som kommer att ge... Sen jag har en sak till som är intressant med träffande Trump. Min synpunkt har han den fördelen att han vill begränsa USAs militära krigföring och åtgärder utomlands. Det tycker jag är positivt. Å andra sidan förstår jag mycket väl de som är nästan skräckslagna över vilken regim han tänker tillämpa i USA. Men jag bor inte i USA, det kommer inte påverka mig. Men man ska då tänka på att han har nu, som sagt, han har vunnit presidentvalet demokratiskt, han har majoritet i senaten, han har majoritet i representanthuset. Och han har utnämnt sina egna lojala minister, så han kan göra nästan vad han vill. Men poängen är att om 2 år, i november 2026, är det igen val i USA. Det är till representanthuset. De väljs bara på 2 år. Hela representanthuset ska väljas om. Nu den här gången så röstar de för republikanerna. Men det är en rätt liten majoritet de har. Och de röstade för Trump därför de trodde de skulle få en bättre ekonomi under Trump än de hade under Biden. Sannolikt kommer Trumps skattesänkningspolitik och alla andra saker han hittar på kommer att leda till att det kommer bli dyrare i Amerika och svårare för vanliga amerikaner.
Det gör att det är rätt så sannolikt att när det här valet till representanthus äger rum om 2 år så ändras majoriteten. Då blir det demokratisk majoritet där. Och då kan han inte få igenom sina budgetar och andra förslag på samma sätt. Och då är det bara 2 år kvar till nästa presidentval. Och med all sannolikhet kommer Trump inte att kunna och vilja ställa upp som president. Då blir han med de här 2 kombinationerna, demokratisk majoritet i representanthuset, 2 år bara till nästa, då blir han lite av en lame duck. Så vi kanske får nu en Trump-storm här i 2 år. Men det betyder inte att livet är slut för det, utan det kommer en tid efter detta. Va? Men det är en svår tid nu och vi vet inte vad. Men det är väldigt mycket prestige lagt i detta att det ska bli fredag så inom 24 timmar. Ja. Jag tror det var efter att han har blivit tillsatt, så tiden har inte börjat räknas. Så han kommer ju sannolikt göra allt som han men kan. Han är en oerhört känslig om han tycker. Han är väldigt känslig för sin egen ställning och sin prestige. Om han föreslår någonting till ryssarna som ryssarna bara, det kan vi inte alls gå med på. Ja, man känns rebuffed så att säga, ryssarna. Då är han ju en sån person så här, men då jävlar, då klipper vi alla banden. Nu röstar vi verkligen om. Det finns ju den här oförsägbarheten hos honom, inte bara beträffande inrikespolitiken utan även beträffande utrikespolitiken. Så att blir det kontakter här mellan amerikaner och ryssar så beror mycket på vad Trump säger, men beror också på hur ryssarna bemöter det här och de klarar av det. Det kan komma att skära sig och då är vi med. Då kan det bli uraskan i elden. Uraskan i elden. Ja, vi följer detta som sagt. Det blir en väldigt spännande tid nu de närmaste månaderna. Jag skulle säga det närmaste halvåret. Om det stabiliseras i Syrien, om det blir eldupphör i Ukraina, det är de 2 stora frågorna samtidigt. Va? Och då har vi Trump och sen har vi då tyska valet och fransmännen jag tror att de har utsett en premiärminister idag. Ja, det kom fram att de hade François Bayrou som är sympatisk men ganska svag. Så att nej. Ja, vi följer detta som sagt, en spännande tid. Stort tack Sven Hedman för att du ville berätta om de här sakerna. Okej, tack då. Tack. Du bidrar enklast genom Swish eller bankgiro. Eller bli gärna månadsgivare genom periodiska överföringar från ditt bankkonto till vårt bankkonto. Det är också möjligt att betala med kreditkort genom att trycka på knappen Donate på vår hemsida. Du hittar alla kontouppgifter längst ner på hemsidan swebtv.se. På vår hemsida kan du också anmäla dig för att få mejl. Vi använder vår mejllista endast för att informera om våra program och annat liknande.